Hej hej bloggen. Just nu är jag med syster på bio. Eller vi ska på bio. Vi ska se en jättebra film. Eller jag tror den är jättebra. Den heter A Good Day to Die Hard. Ska vi jättekul att se den. Så ja, här sitter vi. Hallå. Vad är det? Det står ju in där. Ja, men det är lite söt. Så vi ska se om vi kan nio i Kronstad. Så det ska bli roligt. Jag har med min mellansta syster och inte hon jag bloggar med. Och vi har köpt lite godis. Ja, vi har köpt typ chips och parking och godis och en massa. Så det ska bli gott. Så vad gör ni ikväll? Får gärna dela med er, så får ni ha det så bra så länge. Hejdå!